är det dags att överge decemberöverenskommelsen. Det ska två kristdemokrater debattera nu. Sara Skyttedal, ordförande för KDU, Kristdemokratiska ungdomsförbundet, och Andreas Karlsson, gruppledare för Kristdemokraterna i riksdagen. Och det finns ju ett stort missnöje med decemberöverenskommelsen som den, och dö då, som den kallas. Och på fredag så ska KDs riksting ta ställning, rösta om den här frågan, och dess öde kan komma att avgöras, för då kan de besluta att hoppa av överenskommelsen. Flera distrikt och ledande profiler i partiet har nämligen sagt att de kommer rösta för att riva upp pakten. Sara Skyttedal, igår så la du ut en bild, vi ska se här, på din Instagram, en champagneflaska. Du skrev, där står den och längtar till fredag. Hej då, decemberöverenskommelsen. Alltså, varför vill du skrota den? Ja, decemberöverenskommelsen var ju tänkt att underlätta för minoritetsregeringen att styra Sverige. Men den ser ju inte ut att bana väg för någon alliansregering 2018. Det är snarare så att politikerföraktet ökar, stödet för de etablerade partierna minskar, alliansen minskar drastiskt i opinionen, vi riskerar att åka ur riksdagen och Sverigedemokraterna kan bli största parti 2018. Så du tycker att det skadar ditt parti och alliansen mer än det hjälper? Ja, jag tror att det inte fanns onda avsikter bakom den överenskommelsen. Men redan då så var alternativen långt bättre, och jag tror att de är fler och bättre även idag. Jag tror också att borgerliga väljare väntar sig att borgerliga politiker bedriver borgerlig politik, och det är det som jag efterfrågar. Du och partiledningen vill hålla fast vid den här överenskommelsen. Varför då? Det är viktigt, tror jag, att man tittar tillbaka och kollar upp för ett år sedan hur situationen var i det politiska klimatet i Sverige när det var kaos. Vi hade som kristdemokrater tillsammans med alliansen förlorat valet, och det vi ser idag, en decemberöverenskommelse som absolut man kan ha synpunkter på, som inte tror jag någon i partiledningen jublar över, men som vi har insett är det minst dåliga alternativet för att vi ska kunna ha en möjlighet för det de partier med störst regeringsunderlag att lägga fram sin budget och få igenom den och kunna välja sin statsminister, för att vi inte ska försätta Sverige i en oordning, i ett kaos, som vi ju såg för ungefär ett år sedan när Stefan Löfven inte hade möjlighet att samla tillräckligt stort underlag för att få majoritet, men där framförallt ett parti frångick den praxis som vi har haft, att det är regeringsunderlag som är störst ska kunna lägga fram en budget och få igenom den i riksdagen. Men jag förstår den oro, den frustration och de synpunkter som många av våra medlemmar känner. Och det ska vi också diskutera. Många är oroliga för att det skulle faktiskt kunna bli kaos. Alltså, vad är ditt alternativ då till decemberöverenskommelsen? Ja, vad är det vi har nu då? Om det är någonting så är det väl kaos. Regeringens förtroende är rekordlågt, och en statsminister med också rekordlågt förtroende. Vi har ju en regering som inte har en majoritet i Sveriges riksdag för sitt budgetalternativ. Det tycker jag är goda nyheter. Men vad vill du se istället för decemberöverenskommelsen? Hur ska en regering kunna regera? Istället för att ge regeringen frikort att bedriva sin socialistiska politik, så tycker jag att vi ska förhandla för att få ett så bra utfall som möjligt i sakfrågor. Och jag har en stor förhoppning om att vår partiledning kan ta det initiativet att driva borgerlig politik framåt med tuffa förhandlingar. Så då tänker du dig hoppande majoriteter? Ja, det är så vi har i andra frågor i Sveriges riksdag idag, eftersom vi inte har en tydlig majoritet. Finns det inte en risk att alliansen splittras av en sån situation? Så jag tror att borgerliga väljare förväntar sig av borgerliga politik att försöka få ett genomslag för sin politik. Det kan vi genom att förhandla, framförallt med Socialdemokraterna, så tror jag att vi kan nå ett bättre utfall. Det är att ta ansvar, och det är ett långt bättre alternativ än den här överenskommelsen. Andreas Karlsson, väntar sig inte, alltså inte bättre för era väljare att ni åtminstone försöker få igenom så mycket borgerlig politik som möjligt, istället för att bara sitta och, i fyra år och låta inte påverka? Man ska lägga in rätt saker i decemberöverenskommelsen. Den lägger fram en möjlighet, skapar en möjlighet för det regeringsunderlag som är störst att få igenom sin budget och att välja statsminister. Däremot förhandlar vi ju idag i stora frågor. Vi har en försvarsuppgörelse med satsningar på försvaret som vi som kristdemokrater välkomnar, där vi har gjort upp över blockgränserna. Det är ingenting som decemberöverenskommelsen hindrar. Så är du nöjd med att du tycker ni får igenom? Nej, vi är absolut inte nöjd. Men problemet som vi måste gå tillbaka till är att vi förlorade valet och att vi inte utgör det största regeringsunderlaget tillsammans med våra allianskompisar i Folkpartiet, Moderaterna och Centerpartiet. Vi vill inte samarbeta med Sverigedemokraterna, med Socialdemokraterna, med Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Man kan kanske göra upp i enstaka frågor, men det jag har gått till val på, det vi kristdemokrater har gått till val på, det är att få igenom så mycket som möjligt av vår budget. Och
och därför så är alliansen viktig. Och därför så måste man också se att när regeringen är så svag som den faktiskt är, så är det ju inte givet att trots decemberöverenskommelsen att de kommer klara av att regera fram till 2018. Och då kan decemberöverenskommelsen gynna alliansen om vi kommer till makten igen och får igenom vår politik i Sveriges riksdag. Sara Skyttedal, du pratar om att, då, att skrota decemberöverenskommelsen skulle också kunna stoppa flödet av väljare över till Sverigedemokraterna. Har du antytt i alla fall. Och då undrar jag, varför skulle det göra att SD slutar växa så mycket? Jag tror att det finns flera anledningar till att Sverigedemokraterna växer. Det faktum att vi inte har ett realistiskt alternativ i migrationspolitiken är kanske det allra tydligaste. Men också det faktum att vi nu har brutit med de konstitutionella verktyg som vi har. Det innebär ett problem och det skapar ett väljarförakt mot de etablerade partierna och är en av anledningarna till att Sverigedemokraterna ökar. Och jag tycker att det är läge nu att pressa Socialdemokraterna att föra en politik som gör att de kan få igenom sin budget i Sveriges riksdag. Och misslyckas de med det? Ja, då får ju vi försöka. Det är de alternativ som står till buds. Skulle de alternativen falla, ja, då får vi gå till extraval. Men jag tror att man kan nå långt med förhandlingar. Och jag har goda förhoppningar om att Ebba Busch Thor och Andreas kan göra goda insatser i ett sånt arbete. Du pratar om extraval här och Jan Björklund, han har ju sagt det, att om ni hoppar av, då blir det ett nyval. Alltså hur bra är det för er i ett läge när ni har legat under 4% en längre tid? Vill du ha ett nyval? Jag tror att borgerliga väljare vill se en borgerlig revansch, men långt innan det är dags för ett nyval så är det ju dags för förhandlingar. Och där tycker jag att vi ska pressa Socialdemokraterna som jag tror är lättare att förhandla med en ren S-regering än med en SMP-regering till exempel. Så kanske behöver det ske en regeringsombildning. Men alternativet att bibehålla decemberöverenskommelsen med de här sjunkande siffrorna för alliansen, ökat politikerförakt, det är inte ett alternativ för mig. Jag hoppas att riksdagen röstar mot det. Du vill ha ett kort svar från er bägge två. Hur kommer det gå på fredag? Kommer ni hoppa av det? Jag tycker att det är en bra linje att hålla fast i, men jag förstår den oro. Vi har högt i tak i vårt parti. Vi har olika åsikter. Vi kommer diskutera det som alla andra 300 olika förslag vi ska diskutera på. Vad säger du? Blir det skålande i champagne på fredag? Jag hoppas det. Jag kommer packa mer champagne igen. Och vi får väl se. Det är upp till ombuden. Jag tror att många inte bestämt sig, men många känner en genuin oro för vartåt det bär. Det gör jag också. Tack bägge två för att ni kom hit ikväll.